Ja, men kan du berätta vad du vet om det? Ja, alltså det var ju så att vi fick larm igår kväll vid 21:30 från personer som hade hört skottlossning på Eriksfältsgatan. Och väl framme där så finner vi att det är en man som har blivit beskjuten i anslutning till en bil. Och sedan körts till sjukhus av bekanta eller vänner. Han avlider senare på sjukhuset och vi utreder nu den händelsen som mord. Ser ni några likheter med mordet som var för några dagar sedan? Alltså likheter är det ju i och med att en person har blivit skjuten i anslutning till en bil. Och att det var flera skyttar? Det finns olika uppgifter och vi kan inte gå in på det just nu. Men det finns uppgifter om personer som tycks ha flytt från platsen. Den här mannen var ju känd av polisen sedan tidigare. Kan du bekräfta det? Den här personen förekommer i så att säga, mindre allvarliga sammanhang hos polisen sedan tidigare. Vad är det för? Jag går inte in på det i nuläget, vad det är för typ av sammanhang. Men kopplar ni samman den här skjutningen med mordet förra veckan? Som det ser ut just nu så finns det ingenting som tyder på att de skulle hänga samman på något sätt. Att det finns någon koppling mellan dessa båda dåden. Så han har inte rört sig i samma kretsar alltså? Så, vi är ju i inledningen av en brottsutredning nu och vill inte gå in på den typen av detaljer, vem man känner eller vem man eventuellt umgås med. Utan vi konstaterar att det finns ingenting just nu som tyder på att det skulle finnas någon koppling mellan det dådet som inträffade den 29 februari och det som inträffade här igår kväll på Eriksfältsgatan.